Vi skulle rösta igenom RFSL Motala som konstituerande förening. Och det är på kvällen, vintertid, när jag kommer ut hit så står min bil här. Då ser jag när jag kommer fram att här borta under trädet så står en mörk svartklädd person med luvauppdragen, mössa, täckt ansikte för att man inte ska se vem det är. Jag känner redan då att någonting är fel och att stämningen är hotfull. Personen säger: hej Robin, grattis till alla framgångar, lycka till i framtiden. Och där känner jag att nu blir jag påhoppad. Jag känner liksom som att nu kan det vara liksom det sista jag gör, att jag står här. I ren adrenalinkick så drar jag av ett överfallslarm. Jag drar igång SOS-larm som går ut till familj och så. Drar igång larmet på bilen. Hoppar in i bilen så fort som möjligt. För jag tänker att nu kan det vara fler omkring som har gömt sig. Sen åker jag iväg. Det är en form av obehag hela tiden. Att veta liksom att här kan jag bli påhoppad, jag kan bli attackerad. Och det är precis utanför mitt hem. Det är liksom precis utanför min trygghet. Och så ska det inte vara. Det ska inte kännas så. Jag ska kunna gå ut utan att ha någon form av tillägg på mig. Jag ska kunna lämna batongen hemma för att kunna åka och handla som vanligt. Jag har bott i Motala i typ hela mitt liv. Jag tog ett paus i 1,5 år och flyttade till Norrköping. Sen flyttade jag tillbaka för att sakna familjen. Och då började jag med aktivismen och hela den faderallan och bara körde på. Nu har jag träffat min pojkvän i Göteborg. Hittat kärleken. Som de skrev så fint här i media. Så jag ska flytta dit. Vi ska bli sambos. Jag ska få min frihet tillbaka. Jag ska kunna gå ut, ta promenader. Andas utan att behöva tänka på vart jag är, hur jag ser ut. Jag blir anonym. Man ser inte mig längre som bögen från Motala. Utan jag blir Robin. Jag blir anonym, jag blir en person igen. Och inte en offentlig piñata. Men det är ju väldigt tydligt så fort man typ går ut hur ungdomar kollar. Ibland så är det lite yngre som typ, inte att de skriker saker, men man märker väldigt tydligt när man går förbi hur de tittar en extra gång, de säger någonting, de tittar sig över axeln när man går förbi. Och det kan vara alltså bara man går till bilen eller om man går ut med soporna så är det ju så. Och det är så sjukt egentligen. Alltså så här, jag lever mitt liv. Jag tycker att alla människor ska få den de vill, hur de vill och så vidare. Och jag vet att ni stöttar mig i allting. Men ändå så att på grund av mig så kan du bli attackerad. Det känns inte bra. Jag tror inte att någon skulle tycka att det känns bra. Jag kommer inte ihåg vad som hade hänt, men de hämtade dig från jobbet. Ja, det var inbrottet. Just på kontoret när de slagit sönder. Och de hör av sig till familj. Och de vill att du ska åka hem till mig typ för att komma härifrån. Men det är så stört att man bara så här, jaha, då. Det är så mycket skit. Jag antar att vi får hoppa över plankstek ett tag då. Plankstek, det kan vi vänta med. Varför är inte flyttlådorna anpassade efter mina plankar? Kan vi beställa egna kartonger? Vi kommer typ inte hinna måla någonting. Vi måste till så får soffan också. Just det. Vi får ringa dem och bara, hallå, hej. Vi behöver soffan. Till tisdag klockan. Annars har vi någonstans att sova. Jag också. sov på golvet. Ja. Ett hem är en kärleksfull plats där jag kan slappna av och vara mig själv. Där jag känner mig trygg.
men jag ska bara kunna vara mig själv. Jag ska kunna andas och slappna av. Och att jag då behöver eventuellt försvara mig. Det förstör liksom själva grunden i vad ett hem är. Det liksom blir sprickor i grunden på det. Jag har bott här, vad det är för ställe. Det är en liten skomakarstuga från 1927 som jag flyttade till för snart 9 år sedan. Så jag har bott här ganska länge ändå. Så länge har jag nog inte bott på någon annan plats, tror jag. Hemma är liksom en återhämtning, vet jag inte, men hantering kanske av situationer. Och att så här, ja, men komma hem är ändå att så här, landa, titta lite på saker från liksom sin plats liksom, och lite från en distans kanske från det som kan ha hänt någon annanstans. Men alltså, jag älskar att promenera, så promenera är mitt liksom, alltid go-to-grej. Liksom, oavsett om jag ska planera någonting eller om jag har för mycket i huvudet eller är trött eller vad det nu kan vara. Jag tänker mycket på de vardagliga situationerna, tror jag. Alltså att det är de här i omklädningsrum, i skolan, de här små sakerna som ändå blir en del av det här pusslet som gör att vi faktiskt inte känner oss trygga. Liksom. Det är så lätt att säga, ja men det var väl inte så farligt att bli kallad bög. Det var ju bara, den visste inte vad den sa. Nej, men när det händer för 72:e gången så är det en stor grej, såklart. Så jag tänker, ja, men mycket på det här vardagliga som också är lätt för många, tänker jag, att förminska för sig själva. Att säga till sig själv också att ja, men det var inte så farligt. Jag har varit med om värre, eller andra är med om värre. Ja, från både samhälle och i oss själva. Hur vi förminskar det som faktiskt är trakasserier eller hot. Liksom. Under Tranemo Pride 2019, som också var första Pridefestivalen i den kommunen, så fick jag ett samtal på kvällen, tror jag det var, om att polisen hade tagit en docka, liksom en människostor docka som hängde med en snara runt halsen i ett träd centralt i Tranemo, med en regnbågsflagga och en skylt där det stod pedofil. Vi blev ju väldigt skärrade av den situationen liksom, som arbetsgrupp. För att det var så grovt. Sen var det ju ingen i våran arbetsgrupp som såg dockan. Vilket jag tänker var ganska bra ändå. För det är ju en skrämmande, alltså den här hemtjänstpersonalen som hittade den trodde ju att det var en riktig människa. Så bara det är ju ett litet trauma liksom, att upptäcka det. Under alla de här åren har det varit ett sorts fördömande att tidigt när man började aktivera sig att många kanske tyckte att det var konstigt med homosexualitet och bisexualitet och att det fanns ett kanske, misstro, och det grundas ju mycket på historien att det har varit kriminellt, att det har varit en sjukdom och att folks syn på hbtq-personer. Men att det avspeglar det. Men sen så har det ju under åren också utvecklats just det här att hatet som också blir hot. Och att det är organiserad verksamhet som tycker och agerar också på sitt tyckande. Ja, men 2 gånger i alla fall, minst när vi har kommit hit, så har det varit klistermärken satta hela vägen så här. Och det är från organiserad nazism. Olika budskap som visar på att våra aktiviteter och vår organisation inte är okej. Krossa homolobbyn, rädda kärnfamiljen.
det är bra egentligen att ha en liten lokal för det bygger mer samarbeten. Vi har samarbetat med biblioteket och att man får komma ut på olika arenor och då når man ju väldigt många fler människor. Man ser ju att mycket mer organisationer, föreningar, företag vill ju visa sin stöttning och visa hur man jobbar med det här även på arbetsplatser året om. Och att där man verkligen vill visa sina värdegrunder. Sen ser man också ett ökat annat engagemang då, åt annat håll. Att många som också tycker kanske illa om vår verksamhet också blir starkare och gör mer grejer och visar det mer aktivt. Så att det är både och. Det är liksom både att det har vuxit vårt stöd och samtidigt som det har vuxit kanske ett motstånd. Jag tror att det speglar lite grann samhället i stort, att det har hänt så mycket under lång tid, att man ser de här förändringarna, det blir stora klasskillnader, det blir mycket missunnsamhet, missnöje. Så tyvärr verkar det som att många människor går runt och är missnöjda och vill lägga det missnöjet på någonting och då kan lägga det på grupper och kanske känner sig orättvist behandlad. Jag vet inte, det är svårt. Och sen är det väl att de någonstans när man kanske inte har trott att det är så mycket, de kan också bygga upp det här i tystnad. Och att många kanske engageras. Och man vet inte, många visar ju inte det här och tycker inte det här men gör det i tystnad. Och till slut så får de stödning av varandra och då vågar man visa det. Jag är på mitt jobb och får ett samtal om att det har varit inbrott på kontoret. Någon har krossat min fönsterruta till just mitt kontor. Om man sitter härifrån så är det 2 meter ner till markplan. Så det är alltså någon som verkligen har velat ta sig in på just mitt kontor. Och ja, de visste vad de gjorde, de visste vad de var ute efter. Och de vet verkligen vem som sitter på just det här kontoret. De andra organisationerna har också datorer och grejer, men det var vårat kontor de ville åt. När jag kommer in så ser jag liksom att det är sönderslagna rutor. De har rivit runt hela kontoret, de har rotat i alla dokument, byrålådor och så vidare. Datorn är borta, flera högtalare är borta, pengar är borta. Och det är liksom ett intrång på både liksom mitt privata kontor så, men också hos organisationen. Att det är liksom en attack mot RFSL. Allt annat är liksom inte rört, ingenting annat har liksom stulits från någon annan organisation utan det är enbart RFSL som är attackerat. Och jag tycker inte att man tog tillräckligt stort allvar på det här. Jag tycker inte att polisen här i Motala hade de resurserna och kunskaper som krävs för att kunna hantera ett hatbrott mot en hbtqi-organisation men också mot mig som person. De här människorna visste vad de gjorde, de visste vart de skulle gå och de visste att det skulle göra skada. Jag vet inte vem det är, jag vet inte vem som har gjort det, vilka som har gjort det här. Men någon har tagit sig rätten att ta sig in i hjärtat av vår organisation. Som i grund och botten är en organisation för och av kärleken. Ja, det har ju, en del har ju blivit väldigt skrämd och ledsen och känner sig hotad. Och det kanske gör att de minskar sin aktivism och att de kanske till och med inte är med på våra tillställningar och att de kanske gör sig mer anonyma och inte kan leva fullt ut som de är. Det var ju så att vi hade fått igång och börjat ett väldigt fint samarbete med biblioteket och där vi har haft olika tillställningar. Dels ungdomsgrupper, bokcirklar, filmvisningar. Men så skulle vi få igång regnbågsfamiljeträffar. Och det skulle ju vara liksom öppet för alla, där alla möjliga sorters familjekonstellationer ska känna sig välkomna att träffas. Och som invigning till de här träffarna som vi skulle ha så gjorde vi lite större evenemang där vi bjöd in drakar och dragqueens, en turné som åker runt och berättar sagoböcker och jag gör det i drag. Jo, då var det ju en man som var det som lika gärna hade kunnat vara en pappa i sällskapet och det var ju därför vi visste ju inte, men så reagerade jag på att den här personen tog tag i en av barnens arm och så sa han, peka på en symbol som var på en tröja, en barntröja. Vad betyder den där symbolen? Och då så blev ju barnen rädda och då var det
reporter som stod och intervjuade Henrik. Och så kom den här personen och ställde sig där och liksom stirrade. Och då vände sig reportern om och ser den här personen. Och då sen kom den här reportern till mig och säger att ja, men det där är en motståndsrörelse, en aktiv. Jaha, sa jag. Ja, men då började den här personen att säga att vi hjärntvättar barn. Och då blev jag så här på en gång, det här måste ta ut den ifrån rummet så inte barnen hör. Och vad som skulle komma visste jag ju inte. Och då blev det ju så att jag gick med den här personen. Och då blev det ju att vi hamnade så här. Att personen stod där och jag här. Det blir ju väldigt nära. Men jag ville ju bara att alla barnen och föräldrarna inte skulle se eller höra. Men sen då fick vi samlas med polisen och då var det ju intervjuer om både mig och den här pappan som kom och hjälpte mig. Och då blev det lite grann att jag kände mig att den personen förstod inte vilken utsatthet jag hade. Med tanke på att jag också är färgad, att jag hade många minoriteter mot mig. Alltså ett könsöverskridande, sån stor representant, sånt mycket arbete som jag lägger offentligt i det här. Att jag kände att en liten oförståelse i att det fanns mycket hot och hat och känslor i det här. Men sen fick jag väldigt bra hjälp med en dialogpolis och stöttning i det och sen ringde de upp och vi har haft samtal. Så samarbetet sen efter har varit jättebra i det tycker jag. Men att också viktigt att tänka att det är svårt att förstå hur mycket som kan påverka hur en människa känner sig utsatt. Att det inte bara just i den här händelsen, att det kan vara bagage, att vad man representerar mer. Det har ju varit många gånger när jag har tänkt tanken att jag ska tona ner och så ska jag verkligen hålla på och ha den här rollen och synas så mycket och kan det vara en fara i det? Att vara så offentlig och synlig. Men samtidigt så är det fortfarande att jag brinner för att hjälpa andra och att det väger större. De vill nog låta lite att man är påläst eller att få ett mer tyngd i oss, att kanske göra oss lite, många kanske utav de säger det till inte vet riktigt vad det betyder, innebörden. Att det blir ett svårdefinierbart ord. Den personen använde sa det flera gånger och att vi var dekadent, att jag var dekadent och att jag var smutsig och oren. Det ligger mycket liksom hat och motstånd men i fina ord. Som man kanske inte uppfattar just när man hör om att det är fel. Eller att det är mycket onda tankar i det ordet. Det är svårt att uppfatta det för det låter ju väldigt fint med dekadent. Alla har ju rätt att tycka vad man vill men det är ju hur man agerar på sitt tyckande. Hur bemöter man andra, hur man agerar på det, kränker man andra eller får andra att må dåligt. Det är det vi måste hantera. Och där behöver vi få ett samlad kraft och visa på att det inte är okej och att man kan få stöd när det väl händer. Och att vi är många som kan stötta varandra. Att organisationer, föreningar hjälps åt och jobbar med de här frågorna tillsammans. Och att man synliggör i samhället, här i städer, i småstäder, på landsbygden att så här ser vi på det här och så här hanterar vi det här. Och att man även synliggör att problematiken finns även här.
Ja, men här är vi nu vid det som nu är en isbana, men som på sommaren är en plats med bänkar och att sitta och njuta av solen. Och här har vi också haft avslutningen av paraden och även en del av Pride Park under Borås Pride. Det är fint att stå här och titta på folk som åker skridskor och tänka på att 2019 var det på sommaren var det något annat. Men jag tänker att det är en jättestor del av hbtqi-historien och rörelsen i stort att reclaima och ta plats på platser liksom, och på något sätt skapa ett gemensamt ägande såklart av en plats. Det är en del av ett trygghetsarbete som till exempel RFSL gör. Men jag tänker också att det blir så symboliskt och känslosamt eller känslomässigt. Jag personligen så jobbar jag väldigt, väldigt mycket med plats och tycker att det är jätteintressant med vad platser betyder och hur vi kodar dem och vad vi läser in. Hur liksom minnen kan sätta sig i kroppen på olika sätt. Och att jag såklart vill skapa minnen som är positiva i Sjuhärad nu då, där liksom hbtqi-personer kan känna sig trygga och ha en så här varm känsla i magen istället för en klump i magen när den till exempel går igenom en park. Och det tänker jag vi är med och skapar tillsammans. Och det är lite fint att tänka på att så här, här går några personer, undrar om de tänker på det här som en regnbågspark. Antagligen inte, eller så gör de det. Något fint är att få kanske vara med och koda platser helt enkelt. Hallå! Tja! Tja! Allt bra? Kolla. Mycket bra, mycket bra. Så. Ser du hur jävla tomt det börjar bli eller? Vad säger du? Det börjar bli så tomt. Ja, som Man bara... Här är helt tomt typ. Skåpet där är samma massa glas. Jag vet inte hur fan vi ska få ner det. Ja, men det är ju fått massor, så det är Ja. inte mycket kvar. Det är typ ingenting på väggarna. Jag funderar på väggen där. Har ju tvn suttit så det ser ju lite så här high contact ut. Ja, men då är det någon som har bott här. Eller? Ja, jo. Rätt nice. Även fast du bor i Göteborg så kommer jag ju aldrig sluta stötta dig för det. Nej. Jag tror inte det är någon i våra alltså någon utanför familjen som tvivlar på det. Nej, det tror jag. Jag tycker på ett sätt tycker jag det är skönt för det liksom kunna slappna av kanske och få ett mer drägligt liv utan att Jag behöver inte tänka på vad jag gör. Jag behöver inte gå ut med en batong liksom, när jag ska gå till bilen. Jag behöver inte ha pepparspray och överfallslarm. Nej. På samma sätt som jag behövt här. Jag har lite svårt att förstå. Jag förstår att folk tycker om saker och ting, men att man lägger så pass mycket energi på någon som man inte känner och hatar så mycket. Trots att de inte känner det. Det är det som jag tycker. Sen att de tycker en sak, det får man, det är yttrandefrihet så, men det är jättemärkligt. Men visst är det jobbigt. Man tänker ju på det. Ni accepterar mig oavsett vad. Att ni alltid liksom stöttar mig och alla gånger som mamma hämtat mig mitt i natten för att jag inte får gå hem själv. Alla gånger som du har följt med bara för att liksom stötta och så. Ja. Det betyder så jäkla mycket. Och jag tror att det är så få inom liksom hbtqi-communityt som har en, framförallt pappa, som stöttar och som liksom vill vara en del av ens liv. Och framförallt som är så engagerad i de frågorna som jag liksom jobbar med. Det som jag tycker är det mest knäppa alltihop, att man måste tänka på den biten för att man älskar en viss person. Det tycker jag är väldigt galet, att man inte ska behöva... Att jag inte kan få vara mig att man själv. måste tänka sig för att man får vara rädd för att man kanske blir nedslagen eller hotad eller på ena sättet utsatt för att du nu råkar älska en av samma kön.
För mig är det helt ofattbart. Jag är ju inte bara liksom homosexuell med en samkönad partner, utan jag är ju även aktivist och för en talan för hela communityt. Ja, du har tagit det här aningen steget längre. Det är så jävla extra. Jag hade varit borta. Jag tror jag hade varit och jobbat. Och sen hade jag åkt och träffat några kompisar på kvällen. När jag kommer hem så får jag en obehagskänsla i trappuppgången. Och när jag kommer till min lägenhetsdörr så ser jag att det sitter en kniv i min dörr. Nej, men alla känslor jag hade, det var som att det bara rann av. Jag bara sjönk igenom jorden liksom. Och så här, det är svårt att på något sätt kunna hantera sådana saker om man inte har varit med om det förut. Och jag hoppas att ingen har varit med om det flera gånger. Men att det liksom... Ja, men det är någon som har varit vid mitt hem som vet att jag bor där och som vill mig illa. Och vill att jag ska se att de har varit där. De vill se att jag är hotad. Och det är svårt. Det är en svår känsla att kunna liksom ta på. Orkar jag vara den här personen som står upp för det här nu och fortsätter arbetet? Men som tur är så än så länge så för mig har det blivit också en styrka i det här att jag vill fortsätta. För jag vet att det är så många som behöver det här stödet och det här arbetet. Men det är inte utan att det gör ont. Jag tänker verkligen att vi måste arbeta tydligt med att se de här små grejerna som inte är små men som är mer vardagliga, kanske är ett bättre ord. För att se hur det också påverkar mer allvarliga eller utbredda händelser och även organisering mot mänskliga rättigheter och mot hbtq-personers rättigheter. Folk har varit lite tillbakadragna, folk har varit lite rädda. Människor vågar sig inte tillbaka för att det finns en risk. Och det skadar aktivismen. Och det som skadar aktivismen ännu mera, det som skadar aktivismen ännu mera är att polisen inte kan göra någonting. Vi får ingen stöttning, vi får ingen hjälp, utan det är vi som tar hand om varandra. Som vi alltid har gjort, som vi alltid kommer att göra. Men just den maktlösheten att vi står ensamma i det här som organisation, den svider. De behöver lyssna. De behöver sluta tro att det här inte är ett problem, för det är ett problem. Och det ska synas och höras att det är ett problem. Och de behöver på riktigt göra någonting åt det. För har de misslyckats med att försvara samhällsbefolkningen, då har de misslyckats med sitt jobb. Jag kommer alltid att stå upp för mig själv och för andra människor. Jag kommer alltid stå upp emot orättvisor. Oavsett vart jag är. Och fortsätta engagemanget, eller jag kommer fortsätta skrika i rum där jag inte får skrika. Jag kommer fortsätta förändra saker som inte vill förändras. Jag kommer fortsätta vara engagerad i RFSL. Om inte i förbundsstyrelsen så lokalt eller liksom på något sätt kommer jag alltid att vara aktivist. För det är den jag är. Allt hot och hat är bensin på elden. Jag kommer aldrig backa, jag kommer aldrig vilja backa. För att jag ser att det är så många andra som skulle backa då. And I ain't gonna let that happen.